Det här är en del av Nyhetsmorgon som vi har hållit på i 25 år. Alltså, den fantastiska maten. Mm. Och man, det finns en del som kanske skämtar lite grann om det här med att man ska göra en liten lax mellan samtalen om tillståndet i världen. Men det är ju en del av världen också, att man faktiskt måste käka. Mm. Och du har ju bidragit i allra högsta grad, Fredrik. För du var här för första gången för, ja, det var ju 25 år sedan. Ja, räknas exakt 24,5 om man ska vara petnoga. Men då kastar de in mig. Och jag skulle tävla på Kustår då kom TV4 morgon-tv och körde. Så där ser det ut. Lite larvig ser det ut. Är det så? Nej. Lite nervös kanske? Ja, lite nervös. Ja. Det är på Operakällaren i Festfornens köket. Och imorgon kommer ju nästa års kandidat hit som ska representera sig. Du var rätt tävlingsorienterad på den tiden, det är du inte längre. Nej, men jag ska inte tävla mer. Däremot är jag med och jobbar med tävling Årets Kock och Bocuse d'Or. Jag tycker det är kul och hjälper de yngre talangerna. Men det har hänt väldigt mycket med svenskarnas kunskap om mat på de här 25 åren. Absolut. Och det har ju Nyhetsmorgon varit en bidragande faktor. Så är det ju. Och det har ju varit, men maten har ju kommit centrum på ett helt annat sätt än vad det var tidigare. Jag har ju växt upp liksom med maten, att det var viktigt för att få fram var bönder, man skulle skörda ut i skogen och alltid den där måltiden. Jag hade ju ingen restaurangbakgrund, men idag, vi var ute på stan igår kväll och tittade på K25 till exempel, bara knökfullt med ungdomar som sitter och, ja men de vill äta ute varenda kväll. Så att jag tror nog att Sverige har nog aldrig varit så starkt som det är nu. Samtidigt måste jag säga så har vi en otrolig brist med personal. I en restaurang som jag försöker jobba med. Och det måste vi ta tag med, för att det är viktigt för framtiden att vi ska bibehålla kvalitet. Mm. Och det du har gjort idag, det är sånt som vi ska käka när vi firar. Man kanske tar sig en liten sill. Det kommer ju in en massa gamla programledare och olika personligheter. Till exempel Bengan Fritjofsson kommer hit. Ja, så missa inte den explosionsartade firandet här om en liten stund. Jag tar också en